Hjärtligt välkomna även denna lördag till oss här i Smartare än en 50-klass. Programmet som inte är riktigt som andra frågesporter. Här är det den där basala kunskapen vi ska fram. Det här som vi lärde oss i grundskolan. Det vi alla har varit med om, det vi alla har. Men som är så svårt att få fram i just rätt ögonblick. För att klara detta så behöver vi barn i vår klass. Och de går i femman och de är våra klasskamrater. Här kommer de allihop! Här är Arvid, Ainas, Moses, Jakob och Saga. Hej vänner, välkomna. Tack. Vad skönt att ha dig. Jakob är här för första gången i klassen. Ja. Hur mår du vännen? Jo, bra. Bra. Vad är dina favoritämnen, Jakob? Religion kanske. Svenska gillar jag. Svenska och religion? Mm. Och gör du på fritiden? Vad gillar du? Spelar hockey? Tennis. Tennis spelar du? Är du bra? Mm. Vem är Sveriges bästa tennisspelare genom alla tider? Robin Söderling tycker jag. Mm. Jag tycker du. Men det, ni, eller Björn Borg genom tiden, men just nu är det Robin. Just nu är det Robin, ja. Mm. Kan du göra en stoppboll på riktigt? Mm. Det kan du. Jag ska möta dig i tennis. Innan vi är klara med den här säsongen så ska jag möta dig i tennis. Ja, det gör vi. Välkomna barn, gott att ha er här. Regler har vi också i detta program för att det inte ska gå att fuska eller något annat. För fuska kan man i och för sig göra i detta program. Första frågan är värd 2000. Om man klarat 5 stycken så är man uppe på våran fasta nivå som är 20 000. Klarar man 10 så är det 125 000. Och klarar man det så får man en 11:e fråga som är värd 250 000. Förra veckan så hade vi hit Göran Sydage och han kom ända upp till 15 000 kronor. Och nu är det dags att se om han klarar våran fasta nivå på 20 000. Välkommen in, Göran Sydage! Hej vännen, hej. Välkommen tillbaka. Tackar. Hur har veckan varit nu då? Jo, den har varit bra. Har du varit nervöst och sådär? Liksom inte veta vad... Ja, lite grann, men ja. Det funkar. Absolut. 20 000 är nästa fråga värd. Du ska välja ett barn. Vi har Saga, Ainas, Arvid, Moses och Jakob med oss. Arvid, ska du bara vara med dig? Arvid kommer upp. Kom Arvid. Hej vännen. Hej. Du är lika redo som vanligt va? Alltid redo. Alltid redo. Mm. Är du scout? Ja. Du är det? Mm. Hur kanon, då är man alltid redo. Bra, helt rätt. Redo är du också, Göran. Ja. Nästa fråga är värd 20 000. Om, jag vill inte ta det här egentligen, men om du nu skulle halka på ändan och trilla neråt, så är det så här, kamera 3 är din, och då måste du berätta att du inte är smartare än en 50-klassare. Dit hoppas jag inte vi hamnar. Säger sig ämnena ut, då årskurs 1 biologi, årskurs 3 rättstavning, i 4 läser vi grammatik och religion, årskurs 5 matematik och fysik. Du har 15 000 kronor. Vad väljer du? Ja, det är inte så många av mina ämnen tycker jag kvar, men jag måste i alla fall prova den där biologin. Den måste jag testa. Här kommer frågan för 20 000 kronor. Är det gran eller tall som har en långsmal och kompakt kotte? Örnsköldsvik, Övik, alltså det måste ju vara väldigt mycket ute i skogen och skidar och fixar och donar. Och Foppaland. Du... Ja, Foppaland, absolut. Vad hjälper det dig med kottar? Han har ju inga kottar. Du, bra. Bra Arvid. Arvid har låst in. Första klassnivå på biologi. Är det gran eller tall som har en långsmal och kompakt kotte? Jag är ganska säker. Vad skönt. Ja. För du har nämligen bara ett fusk kvar. Ja. Som du har kopierat. Men är du ganska säker så blir jag lite glad. Ja. Vad är du ganska säker på? Jag är ganska säker på att det är alltså inte ett tall utan gran. Nej, men det måste vara gran. Jag ska låsa in det. För att jag har för mig att tallen är den där spretiga. Och granen är den där långsmala. Jag förstår dig. Det är säkerhetsnivån är 20 000 och det är en fråga från första klass. Ja, precis. Jag vet. Jag var tvungen. Ja. Nej, men bära eller brista liksom. Så siktar du på gran.
Göran har låst in gran som rätt svar. Första klass, biologi. Du har 20 000. Gran är helt rätt. Grattis, Göran. Arvid är också rätt. Så vad skönt. Alltså just när man kommer till detta läge i programmet så får jag lite som, då kan jag slappna av lite mer. Då vet jag att du åker hem med lite pengar, hur det än, liksom, det är så tråkigt att lämna någon utan något. Så nu är det, nu känns det liksom skönt. Nu tycker jag att du ska gå hem med 250 000 kronor. Du har ett fusk kvar. Du har fem stycken ämnen kvar. Du har Arvid vid din sida. Det är det som känns tryggt. Ja. Vad vill du ha för ämne? För 40 000 kronor. Religion. Religion, årskurs 4. Vilket svenskt namn har den judiska högtiden Sukkot då man firar minnet av israeliet? Vilket svenskt namn har den judiska högtiden Sukkot då man firar minnet av israeliet? Vi byter plats. Åh, vad jobbigt. Nu får du tänka lite extra, Göran. Frågan är alltså värd 40 000 kronor. Det är religion på hög nivå. Det är fjärdeklassnivå. Bara för det så ska du få läsa frågan idag. Som första gång någonsin, Arvid. Vad står det? Vilket svenskt namn har den judiska högtiden Sukkot då man firar minnet av israeliternas uttåg ur Egypten? Du är grym, du kommer bli programledare när du är stor. Är detta någonting du kan, Göran? Har du koll på detta? Ja, alltså hade du vänt på frågan hade jag haft det. Sukkot känner jag igen, men inte det svenska namnet. Alltså, nej. Det ska jag inte säga att jag kan. Jag har redan bestämt mig vad jag ska göra. Du har det? Ja, jag litar på Arvid. Arvid har låst in sitt svar och du är övertygad om att du ska kopiera hans svar? Jajamän. Det gör du? Oavsett vad det står där så ska jag göra det. Det kan inte bli sämre. Okej. Göran låser in Arvids svar. Vi börjar att titta på vad klassen har skrivit. Jakob, Moses, Einas och Saga har skrivit följande. Lövhyddefesten, lövhyddedagen, lövhyddehögtiden. Lite variation, men vi fattar att det är lövhydda på gång här någonstans i alla fall. Känner du igen det då, Göran? Ja, lövhyddehögtiden. Jag kan ju säga som så här att lövhyddohuggtiden är det rätta svaret. Där. Om du nu ska stå med 40 000 i handen så gäller det att Arvid har skrivit det. När vi använder ditt sista fusk och så tittar vi, vad har Arvid skrivit? Lövhyddefesten är helt rätt! Tack Arvid! För det är nämligen så, lövhyddohögtiden eller lövhyddefesten är naturligtvis också rätt. Grattis Göran! Tack! Bra jobbat! Du har 40 000 kronor i din hand nu. 40 000 rikare, men vet du vad du är? Du är helt själv i världen. Ja. Ensam i världen. Alla dina tre fusk är tagna, vilket gör att vi behöver inte bjuda upp något av våra barn längre. Utan du är helt ensam på din väg upp mot de stora pengarna. Rättstavning har du kvar, grammatik, fysik och matematik. Vart vill du hem? Inget av dem är mina ämnen. Nej. Så att det spelar egentligen ingen roll vad jag tar. Utan det kan vara så att jag har en chans på rättstavning, matematik. Det är det enda jag känner att jag skulle ha någon chans att ta någonting. Men jag provar på rättstavning, får vi se vad frågan är när jag bestämmer. Absolut. Rättstavning, årskurs 3. Frågan är värd 60 000 kronor. Hur många L finns det i följande ord? Ordet är parallell.
Ja, den är ju klurig alltså. En tredjeklassfråga i rättstavning som helt plötsligt blir värd 60 000 kronor. Det är ett ganska konstigt program det här. Parallell är ordet. Du kan absolut, om du vill, stanna. Ta dina 40 000 som du redan har tjänat ihop. Eller så kan du chansa, gå vidare och ha rätt. Gå vidare och ha fel, då ramlar du ner på 20. Får jag gå bort till våra barn och titta? Ja, visst, visst. Vad de har skrivit? Det får inte du. Vad synd. Ja. Alla barnen har skrivit. Hur tänker du? Ja, jag tänker att det är mellan 2 och 4. Nej, men jag är så osäker på det fjärde ellet alltså. Du tänker 3 eller 4? Ja, ja. Ja, det är ju dåligt, det är bara att inse, men jag chansar inte. Du chansar inte? Ja, jag har lust att göra, men jag gör det inte. Då tar du ett beslut och när du har tagit beslutet så låser du in det. Mm. Precis, och så ska jag berätta vad jag inte är. Det kostar på, vet du? Du låser in att du tar pengarna. Jag gratulerar dig till 40 000 kronor, Göran. Kanon. Grattis. Tack. Bra. Du är ju där i häradet och tänker, och vi är uppe på 60 000 kronor nästan. Hur tänker du? Vad hade du, om jag tvingade dig att välja, vad hade du valt? Nej, då hade jag valt 4. 4? Hade du valt? Ja, det har jag gjort, men jag är inte säker. Alla våra barn, Arvid, Aina, Saga, Moses och Jakob har skrivit 4. Ja. Det var det så. Och det betyder att 4 var rätt svar. Så hade du sagt 4 hade vi varit på 60 000. Men nu är du 40 000 kronor rikare. Du har fått ett diplom av mig. Och dessutom kommer det blommor till dig. Där kommer Annie. Hej Annie. Annie, tar du med dig det, Göran, så får du 40 000 på posten. Jag skickar dem i ett litet brunt kuvert. En liten, liten grej innan du går bara. Jag tänkte att du skulle börja gå. Jag ville ha tillbaks dig. Det var därför. Titta in i den kameran och bara berätta lite om livet, hur du känns just nu och vara 40 000 kronor rikare, men... Jo, det känns jättebra. Jag heter Göran Sydhage och jag inser att jag inte är smartare än en 50-klassare. Men 40 000 rikare, grattis! Grattis, grattis. Tack snälla. Det var Göran som lämnar oss med 40 000 kronor parallell. Ja, det är lite svårt när man är den där. Ska jag chansa eller inte, men jag kanske gjorde rätt. Vad vet vi? Vi vet i alla fall att vi ska få in en ny tävlande till oss. Välkomna Foyan Aloki! Hej vänner! Hejsan! Välkommen! Tack så mycket, tack så mycket. Vad trevligt att ha dig här. Trevligt att vara här, tack. Du kommer från Gävle? Ja, precis. Mm. Vad gör du i Gävle? Läser, pluggar så. Vad pluggar du för något? Internationella relationer. Okej, okay. Och vad blir man då när man läser internationella relationer? Dating service? Ja, men ändå. Nej, men det blir väl lite mer inom ekonomi för mig just. Okej. Okay. Så det är mer ekonomi, alltså just internationell handel. Mm. Så det jag tänkte inrikta mig. Men man kan bli väldigt mycket just inom internationella relationer. Mm. Så det är en bra grund till de som vill börja. Världen är ju öppen idag. Precis. Så det finns ju massa... I detta program får man inte ljuga, för frågan är en väldigt, väldigt privat grej. Du bor i Gävle. Har du någon gång eldat ner julbocken? Jag vill! Du vill? Jag hade om det! Men jag hann inte. Nej, du har inte hunnit. Nej, det är någon annan som hinner före. Nej, men det är just att kommunen börjar hålla på och fjänta sig med att de ska ha massa skydd och grejer. Och vakter och kameror och massa grejer. Det där är lite konstigt. Du har en fanklapp på läktaren, du har vänner här som sitter. Var är ni? Vinka. Där är hela ligan. Välkomna. Ja. Hur känner man sig när man har dem i ryggen? Alltså, blir man lite orolig att de är här? Jag vill då? Inte ha dem här. Du vill inte det? Nej, jag vill att de ska gå hem. Det känns lite skönt för er, hoppas jag. Välkomna verkligen.
Du är inte så där lastgammal. Du har gått i skolan ganska nyligen som du gick. Och så här såg du ut när du gick i skolan. Vadå? Ja. Du är ganska olik dig, måste jag säga. Jo, jag hittade en plattång, om jag säger så. Det gjorde jag med, men den, jag tog den åt fel håll, kan jag säga. Den brände mig ganska rejält. Så är det. Vi ska göra ett läxförhör ihop, du och jag. Ja. Och dessutom, vår klass ska göra samma läxförhör. Vi ska ta dig så högt upp vi överhuvudtaget kan. Du har 10 stycken ämnen. Dina ser ut så här. Här kommer de. Biologi, årskurs 1. Teknik, årskurs 1. Sveriges geografi, årskurs 2. Kemi. Årskurs 3 har vi religion och matematik. 4 läser vi rymden och Sveriges historia. Årskurs 5 är det uppfinningar och grammatik. Okej. Jag är glad att jag har min klass. Ja, kan förstå det. Det ska man vara. Det är så här, första frågan är värd 2000 kronor. Klarar du 5 stycken så kommer du upp till säkerhetsnivån som är 20 000 som inte jag kan ta ifrån dig. Okay. Klarar du 10 så kommer du upp på 125 och får svara på den 11:e frågan som är värd 250 000. Vi ska börja leka. Du behöver en klasskamrat med dig för det finns lite fusk att tillgå som du vet. Arvid, Einas, Saga, Jakob och Moses står redo. Jag tar hit Moses. Moses kommer. Bra! Är du redo, Fojan? Ja. Då ska vi spela smartare än en femteklassare igen. Alla 10 ämnena är dina, din väg du går, om du vill gå den enkla vägen, medelväg eller hög, det väljer du helt själv. Har vi en jätteenkel väg också? Det finns en jätteenkel väg, ja. Det är att man bara tar 2000 frågan och går härifrån, men 2000 det är en enkel väg. Vad vill du börja för första frågan? Moses, har du något favoritämne? Rymden. Rymden. Vi kör på rymden då. Oj, upp direkt på årskurs 4, rymden. Och första frågan är värd 2000 kronor, lyder så här. I vilken stjärnbild ingår polstjärnan? I vilken stjärnbild ingår polstjärnan? Är du duktig på sånt här, Faja? Nej, inte så värst, men när jag var liten var det någon tecknad serie. Och då pratade de om lilla och stora björn. Men är du sån där så att du liksom har koll om du är ute och går på kvällen och så går du och tittar, och där är den och där är jag försöker, gamla örnen. Det är inte alltid jag lyckas med det så jättebra, men jag försöker alltid. Moses har låst in. Du tittade på någon serie när du var liten. Ja, det var någon serie just med lilla och stora björn. Mm. Och där ska polstjärnan varit med. Och rent logiskt sett borde nästan vara stora björn, känner jag. Så... Varför stora björn? För att det är stora björn. För att den är stor? Ja. Mm. Alltså, lilla borde inte vara så jätteviktig. Nej. Så den borde vara stora björn i så fall. Mm. I alla fall någon björn. 3 fusk har du. Ja. Som jag ska säga, du kan kika på vad Moses har skrivit. Mm. Du kan också kopiera vad han har skrivit. Och han kan också rädda dig. Skulle du säga någonting och det inte är rätt, så kan Moses rädda dig. För varje gång du använder ett fusk så snor vi ju naturligtvis det av dig. Precis. Du bestämmer helt själv hur du ska göra. Jag tar nog inget fusk nu. Nej. Utan om jag fel så lite på att Moses räddar mig faktiskt. Mm. Så jag tar och låser in stora björn. Stora björn, låser du in. Då har vi låst in stora björn. Och så tänkte du lilla björn eller stora björn. Och du är säker på att du såg rätt i den här lilla serien? Nej, jag är absolut inte säker. Det bara dök upp i huvudet på det. Ja. Men jag känner att det kan vara rätt. Du känner det? Jag känner att det kan vara rätt. Och sen har jag min kära backup här ifall det inte skulle funka. Absolut. Vi kan väl ta och kolla vad din backup har skrivit? Ja. Moses har skrivit... lilla björn. Mm. Det är ganska bra. Om han har skrivit stora björn, så om det hade varit fel, så åker du ut. För stora björn är faktiskt fel. Okej. Okay. Men vad är då rätt? Lilla. Eller? Jo, lilla. Lilla. Ska vi kolla vad klassen har skrivit? Ja. Mm. Jag drar ut på det lite, märker du? Mm. Känns det kul? Nej. Nej, det gör det. Arvid, Einas, Saga och Jakob har skrivit följande. Jag tror det är lilla björn. Du tror det? Moses har räddat dig, det är rätt.
Då blir du av med räddningen. Ja. Men jag är kvar. 2000 och ja. Du är kvar. Och det är exakt detta spelet går ut på. Att du har chans att bli räddad. Mm. Bra alla i klassen. Ni är otroligt duktiga. Nästa fråga är värd 4000 kronor. Vilket ämne vill du ha? Vi kan väl köra på religion. Religion, ja. Årskurs 3. Ja. För 4000 kronor, här är frågan. Vilken biblisk person tog emot stentavlorna med de 10 budorden på berget Sinai? Och det här, religion. Ja. Moses har låst in sitt svar. Har du koll? Ganska så. Du ser, alltså när jag tittade i dina ögon nu så ser du så där jättesäker ut. Fast det är inte alltid så jättebra. Jag kan göra fel. Ja, det kan man ju absolut ha. Du såg nästan ut som du, när du sa stora björn. Tack. Sorry. Jättesnällt. Hur tänker du nu? Jag har för mig att det var Moses som tog ner stentavlorna. Jag tog emot dem då. Har du något alternativ eller är det du? Jag tänker Abraham, men han hade söner. Mm. Så är det inte han. Utan det borde nog vara Moses. Eftersom att han... Oh. Alltså jag är väldigt säker på Moses. Mm. Det är bara att jag tänker om jag har fel. Och det är inte så jättebra. Nej, det är inte. Är du så säker så du vågar trycka på knappen? Nästan så säker. Jo, jag låser in Moses. Moses, du är inlåst. Jag får ta det som ett tecken att han har samma namn. Moses är rätt svar. 4000 kronor. Då hade Moses också skrivit. Bra tänk på, Jan. Yeah. Jättebra. 4000 kronor har du. Nästa nivå ska vi upp i 10 000. Du har använt ett litet fusk. Yeah. Du har Jakob, Arvid, Ainas och Saga att tillgå. Mm. Vem ska då stå jämte dig nu? Då kör vi med Saga. Saga kommer. Hur mår du, vännen? Bra. Vad ska du bli när du blir stor? Två frågor. Jag vet inte, jag vill nog bli handbollsspelare. Handbollsspelare? Mm. Och bra, alltså så bra så du är i landslaget? Helst, eller jag vill. Det är ju det är någonting. Alltså, det är ett mål som alla... Jag tror jag spelar handboll. Hur mycket tränar du handboll när du kör handboll nu? Nu när jag är det här och så, så tränar jag inte lika mycket. Men annars brukar jag träna 2 gånger i veckan och spela minst en match. Mm. Hjälp nu, Fojan. Så bra ni kan, hela klassen naturligtvis. Fojan, för 10 000 kronor är nästa fråga värd. Vad väljer du? Matematik är inte min starka sida alls. Det är det inte. Så det hoppar vi över en stund. Mm. Jag får köra på biologi. Biologi, årskurs 1. Detta läser vi i ettan. Frågan för 10 000 lyder. Vad kallas grävlingens bo? Har du djur? Nej. Har du haft? Ja. Vad har du haft nu? Hund. Hund? Ja. Vad kallas dens bo? Madrass. Madrass. Det kan jag hjälpa dig att säga, det är inte rätt här. Nej, det. Vi hade en galen grävling på vår mark en gång. Ja. Men var bodde han? Det är det jag inte kommer ihåg, jag sitter och tänker på den. Saga, har du låst in sitt? Jag tänker håla, men det kan inte vara håla. Nej, jag kommer inte få någonting. Tror jag. Kanske inte är så svårt att det är på första klassnivå. Det var ganska länge sedan jag gick i första klass faktiskt. Var det länge jag med. Ja. Precis. Du har två fusk kvar. Du kan kika på vad Saga har skrivit och du kan kopiera vad hon har skrivit. Mm. Så du har ju hjälp fortfarande att tillgå. Precis. Om du känner dig osäker. Ja. Grävlingens bo.
Jag vill nog kika faktiskt på vad Saga har skrivit. Ja. Då ska du få kika på vad Saga har skrivit och efter det ska du få låsa in vad du vill svara. Detta har Saga skrivit. Gryt har Saga skrivit. Det känns rätt. Det känns jätterätt faktiskt. Nu när jag ser det. Ja. Du hade håla. Det känns mer rätt än håla. Ja, men jag låser in gryt. Du låser in gryt? Ja. Då är det så här att en grävling bor i en håla som kallas gryt. Du har 10 000! Vad elak jag är. Ja, jag känner mig nästan grymt elak. Alltså, det var inte okej. Nej, jag vet. Men nu börjar det bli okej, för nu börjar vi komma upp lite pengar. Nästa fråga, 15 000 kronor. Vi kör på teknik. Teknik. Håller mig nere. Årskurs 1, teknik. Frågan lyder, vad kallas den bakre delen av en båt? Det här borde jag verkligen kunna. Ska jag hålla med dig? Ja. Ja, det gör jag. Jag borde verkligen kunna det här. Är du båtmänniska? Nej. Det är du inte? Nej. Det är min pojkvän här. Din pojkvän är? Ja, och han pratar ganska, eller han pratar väldigt mycket om det förr, så jag borde kunna det här väldigt bra. Ja, men åker ni ut så där på somrarna tillsammans i... Nej, jag blir båtsjuk, rättare sagt. Du blir båtsjuk? Vad roligt för pojkvännen att åka ut i båten själv. Tänker jag. Där har Saga låst in sitt svar. Ja. Alltså jag tänker fören, det är fram. Mm. Så det måste vara det fram, så det borde vara akten. Och så babord och skrivbord, det är sidorna liksom. Så det borde vara akten, båtakten. Jo, det borde vara akten. Jag står och tittar på din pojkvän. Han sitter och tuggar på sina naglar. Han får köpa sån här stopp och väx efter det här. Jag låser in akten. Så tänker jag inte mer på det nu. Hela klassen har rätt svar, vet jag. Mm-hmm. Ska vi ta och titta på dem? Jakob, Arvid, Ainas, Moses har skrivit rätt svar. Precis som Saga har gjort. Akta dig, rätt svar, och du har 15 000. Bra, vännen. Tack, Saga. Saga, fick du hjälp av två frågor och du har fått hjälp av Moses, två frågor. Nästa fråga är den goda frågan, för det är den frågan du tar och då kan inte jag ta tillbaka pengarna. Då har du 20 000 kronor precis med dig. Vem ska hjälpa dig? Jag tycker Arvid är ganska pigg. Taggar ut. Ja, precis. Arvid är taggad, där kommer han. Är du taggad, vännen? Ja. Är du som en sprinter i startblocken nu? Är du nu? Ungefär så. Bra. Vilket är ditt favoritämne är? Kemi, geografi och grammatik kan jag inte säga favoritämnet, men jag har ganska lätt att lära mig grammatik. Ja. Mm. Vad har du inte lätt att lära dig av detta? Uppfinningar har ju kommit till ganska många med åren, så det är inte jättekul. Du är så skön. Du har så rätt. Jag har kommit många uppfinningar. Man vet inte vad man får där på 50-klassnivå. Nej. Det är lite lurigt. Fojan, ja. Hur ska du vandra upp mot 20 000 kronor nu då? Jag tar det steg för steg. Ja. Så vi kör på kemi nu. Kemi? Ja. Okej. Okay. Kemi årskurs 2. Frågan för 20 000 lyder. Av vilka två grundämnen består en vattenmolekyl? Av vilka två grundämnen består en vattenmolekyl? Jag kan förkortningarna. Mm. Arvid har låst in sitt svar. Ja. Och du kan förkortningen. Det är H2O. Mm. Och O är ju syre. Det vet jag. Så den är jag inte säker på ändå. H då? Det är väte.
Men om det bara, alltså det måste ju vara väteoxid kanske, eller dioxid eller något. Inte dioxid kanske, men väte någonting och syre. Av vilka två grundämnen består en vattenmolekyl? Är frågan. Jag vill faktiskt kopiera, eftersom att det är en väldigt viktig fråga också. Mm, absolut. Så väljer jag kopiera. Vatten är viktigt. Precis. Vatten är väldigt viktigt, så jag tar kopiera Arvids svar. Kopiera Arvids svar. Det är med ditt sista fusk. Ja. Det är okej, jag litar på honom. Du var inne på väte och syre själv. Ja. Och tänkte på vad det är. Vi tar och kollar vad klassen har skrivit. Aina, Saga, Moses och Jakob har skrivit så här. Väte och syre allihop. Det är för att väte och syre är rätt svar. Men nu är du viktiga. Du har kopierat Arvids svar. Mm. Och har Arvid skrivit väte och syre så har du klarat nivån som gör att du är 20 000 kronor rikare och inget kan ta de pengarna ifrån dig. Vi kollar på Arvids svar. Så här ser du ut för 20 000 kronor. Kom igen nu Arvid. Håll tummarna. Syre och väte! Bra! Bra jobbat! Tack. 20. Tack vännen. Tack Arvid. Vi har inga mer fusk vet du, så du får gå tillbaka och sätta dig i klassen. Mm. Så bra tack är det. Tack så mycket Arvid. Kojan, du är 20 000 kronor rikare. Och så är det en annan sak som du också är. Du är helt ensam. Ja. Du har 5 frågor kvar, upp till 125 000 kronor. Okej. Du kan hela tiden välja att stanna, men nästa fråga är ju ganska harmlös eftersom precis. Den kan man ju ändå chansa på så att säga. Sveriges geografi andra klass, matematik tredje, årskurs 4, Sveriges historia och uppfinning av grammatik på 50 klassnivå. Ja. Det står mellan matematik och Sveriges geografi i alla fall. Mm. Jag känner mig inte mogen nog för att ta med de andra. Nej, vänta lite med dem. Ja, precis. Säger inte jag, utan jag bara säger att du säger så. Jag säger så, precis. Jag tror vi kör på matematik faktiskt. Du kör på matematik? Ja. Årskurs 3, matematik. Frågan är nu värd 40 000 kronor. Lycka till, här kommer den. På hur många olika sätt kan du kombinera byxor och linne om du har 3 linnen och 4 byxor? Innan du ska ut en fredag så där, står du och provar hemma. Det är mest klänningar, så man kombinerar inte så mycket. Ja, det är enklare med klänningen. Jag vet hur det är. Ja, självklart. Den är 4 byxor. 3 linnen, 4 byxor. Det känns som att det borde vara 3 gånger 4 av någon anledning, men inte 100. Jag vill faktiskt chansa att säga 12. För att det känns som ett bra svar. Okej. Okay. Tror jag. Jo, jag låser in 12. 12, säger du. 12. Hur tänkte du då, alltså när du bara helt plötsligt chansar och säger 12? Om du inte räknade ut det så att säga. Jag tänkte just 3 gånger 4, av en anledning. Mm. Och tyckte att det kändes väldigt bra. Eller inte väldigt bra, utan det kändes lite rätt. Mm. Och allt annat kändes jättefel. Allt annat kändes fel? Precis.
Ska vi kolla vad klasskamraterna har skrivit? Även om vi inte har någon hjälp av dem nu, ska vi i alla fall se vad vi är, hur de har tänkt. 12, 12, 12, frågetecken 12. Det känns väl väldigt bra. Mm. Rätt svar är 12 och du har 40 000 kronor. Yes. Oh. Men nu börjar det bli riktigt, riktigt mycket pengar. Nästa fråga är värd 60 000 kronor. Ja. Du har 4 stycken ämnen kvar. En årskurs 2 kvar. Det ser väldigt bra ut just nu faktiskt, så jag tar faktiskt Sveriges geografi. Sveriges geografi för 60 000 kronor lyder. Vilka 4 färger ingår i den samiska flaggan? Ser du den framför dig? Jag ser någonting runt framför mig. Runt? Den borde någon... Då är du i Japan just nu. Nej, missförstånd. Men jag fann att den är rund. Alltså, de har något runt tecken. Alltså, de har en cirkel eller någonting på sin flagga, men... Och sen tänker jag mer... Röd, gul, blå, grön. Men det är kanske för att de är väldigt färgstarka färger av sig. Ah. Det var en svår fråga faktiskt. Mm. Ni vill inte ge mig en ledtråd eller så? Jag kan göra det, men då kostar det 5 000 till mig. Nej, jag bara ska. 60 000 kan du få. Missar du ner på 20. Är jag för osäker alltså? Vilka färger var du pratade om? Jag tänker på blå, gul, röd och grön. Men det kan samtidigt vara helt fel, för att det är bara något jag har i huvudet just nu. Mm. Så... Jag ska bara... Du får inte vända dig om nu, men jag ska bara titta på pojkvännen. Han sitter och googlar. Får jag kolla bak? Nej, det får du inte. Alltså 20 000 är ju bra, om jag ska ramla ner. Mm. Men 40 000 är bättre. Mm. Och 60 000 är mycket bättre. Mm. Så det är ganska logisk kurva om man säger så. Vi har tänkt till det lite kan man säga. Nu räcker det. Vad gör du för 20 000? Åker hem till Gävle nu på en gång. Och se vad mamma har för sig. Och bränna ner i bocken. Ja, så fort det går. Men helt enkelt se vad mamma har för sig. Ja. Så kanske vi kan åka iväg eller någonting. Mm. Jag vet inte varför just de här 4 färgerna dyker upp hela tiden. Men de gör det. Jag väljer att hoppa av. Det var ett svårt beslut att ta, förstår jag. Jag vill börja och gratulera dig till 40 000 kronor, vilket är fantastiskt mycket pengar. Gratulerar dig. Jättegrattis. Men vi måste ta och lösa det här, den lilla ekvationen. Och vi kollar vad dina klasskamrater har skrivit för färger. Röd, grön, gul, blå. Och de har skrivit allihop. Vilket är beroende på att det var rätt svar. Och du hade haft rätt svar. Mm. Men du är 40 000 kronor rikare. Stort grattis! Tack, Bojan. Tack. Och det är så otroligt roligt att få lämna över pengar. Alltså det är verkligen det. Och nu är det extra roligt att göra det. Eftersom nu ska du prata med den kameran där lite. Ja. Berätta lite om vad du sysslar med, hur det är i skolan och allting sånt där. Och så berätta vad du inte är. Ja, jag heter Fojana Loki. Jag har gått i skolan i 15 år och lite mer till och med.
Men nu är det bevisat. Jag är inte smartare än en 50-klassare. Underbart, Bojan. Det blom till dig. Grattis, tack. Tack snälla. Blommor får du, Annie. Bojan går hem med 40 000 kronor som hon blir rikare. Vi vill ge ut mer pengar och vi vill leka detta igen, eller hur, barn? Ja! Mer läxförhör åt folket när vi välkomnar Peter Johansson ifrån Örebro! Hej, vännen! Tjenare! Välkommen! Tackar! Trevligt att ha dig här. Detsamma. Vad jobbar du med? Konferens. Konferens? Ja. Du bara sitter och konfererar med dig själv hela dagen. Det skulle jag kunna hålla på med länge. Vad gör du innan? Föreståndare på en konferensanläggning. Okej. Okay. Är det en stor anläggning eller är det... Nej, liten. Liten skön? Personlig. Mm. Ja. Bra. I Örebro? Ja, utanför på landet. Okej. Okay. Du är väldigt mycket ute... när jag läst på lite om dig och när vi har pratat, du är väldigt, väldigt aktiv ute i... Du är sån där som alla skulle vilja vara, i alla fall jag skulle vilja vara. Alltså ute i skogen, paddlar, långfärdsskridskor... getjagning. Nej, men du gör sånt där ute i naturen. Ja. Hur... Ja, det du verkar nästan... Det är för att det är tufft, va? Det är många som borde vara som mig. Ja. Ja. Men är du sån där tälja pinne, gubbe, och göra eld med liksom rullar? Nej. Nej, inte så. Det är överkurs. Det finns ingen mening. Vi har ju tändstickor och så, va? Du har tändare. Men en tändsticka bara. Ja. Jag vet en rätt rolig sak om dig. Det är att när du får samtalet till detta programmet och att du ska vara med i detta programmet så sitter du i bilen. Berätta vad som händer då. Ja, jag satt i bilen helt enkelt då och körde och kom i närheten av en fartkamera. Och min sambo, hon förstod att jag fick ett kul besked och så där, och såg också samtidigt att jag körde för fort. Ja. Så hon satte fram handen framför ansiktet på mig så här. Ja, och jag tittade på henne klok liksom, men då var det pang bom så blev vi fotograferade och 2400 kronor. Det är så. Ja. Så du har lite att jobba på här. Jag ligger på minus. Du ligger minus redan från start. Det är inte bara polisen som har på ditt porträtt nu med. Vi har också ett porträtt på dig nämligen. Så här såg du ut när du gick i skolan. Ah. Ja. Så är det. Där är han. Ja. Här går vi. Då alla hoppas nu på dig. Ja, är din fru här? Ja, nej, det är hon inte. Hon är inte här. Nej. Du, jag undrar hur hon tänker när ni då kör för fort, vilket ni gör på en väg. Om det då är 110 så ligger ni 130 eller något sånt där för att få 2 och 4. Varför tar man fram handen i ansiktet? Ja, det kan inte jag svara på, för det undrar jag också. Man kan säga att hon är inte smartare än en 50-klassare i alla fall. Eller vänta nu, nej. Vi tar tillbaka det. Du, ditt läxförhör som du nu ska göra, ska du få göra med våra 5 stycken klasskamrater till dig. Ja. Först ska vi se vilka ämnen du får. Du får nämligen 10 stycken ämnen av oss. De här är dina 10 ämnen. Efter 5 så har du 20 000 säkerhetsnivån. Efter 10 så har du 125 och kan ta fråga 11 som är värd 250 000 kronor. Mm. Vi kör igång. Vi ska leka denna leken. Det är dags att välja Arvid, Jakob, Moses, Einas eller Saga som ska guida dig den första vägen. Ja, vi provar med Einas. Einas kommer. Bra! Kom, vännen. Hej, Einas. Hej. Du, när man tänker så här, vad man ska bli när man blir stor. Jag vet, när jag var i din ålder ungefär så visste jag att jag skulle bli modell. Jobbade jag mycket med, då, med mammakläder, hade jag tänkt. Vad vill du bli när du blir stor? Doktor. Doktor? Du tror inte det är läbbigt så där, när man måste ta blodprov och såna här äckliga grejer? Ja, väl. Men det får syster göra. Ja, du kör de tunga grejerna. Bra. Ja. Är ni klara i klassen? Ja. Einas, är du klar? Ja. Bra. Då är den stora frågan. Är du klar? Ja. Bra. Färdig. Så vilken väg väljer du? Ja, jag måste kolla lite med Einas ju. På Sveriges landskap, hur lätt är det? Jag tror det är sådär för mig. Ja, sådär för mig också kanske. Så att, det hoppar vi. Jag är inte den bästa. Idrott och hälsa låter ju bra för en tjej som ska bli läkare. Ja. Tror vi på det? Ja. Ja. Jag tror vi provar årskurs 3, idrott och hälsa. Börja med årskurs 3 för 2000 kronor, idrott och hälsa. Frågan lyder.
Hur långt måste man simma för att få ta simborgarmärket? Aina slänger sig över och låser in sitt svar. Har du tagit simborgarmärket? Ja, det har jag gjort. Kommer du ihåg hur långt du simmade? När tog du det? Det är länge sedan. Jag är en otroligt duktig simmare. Du är det? Men du... Jo, men alltså, hygglig simmare tillräckligt för att vara helt säker på hur långt jag simmar den gången. Mm. Ja. Och du vet att du har fusk och allt sånt där att tillgå, men... Men är du helt säker så är du självklart. Ja, det är jag helt säker. Vad bra. Ja. Vad får vi höra rätt svar? 200 meter. 200 meter låser du in. Ainas har skrivit det rätta svaret. Detta har Ainas skrivit. 200 meter helt rätt. 200 meter. Nästa är då värd 4 000 kronor. Vad väljer du för ämne denna gång? Ja, jag funderar lite på om man ska ta något som är lite svårare möjligen. Och jag ser ju två ämnen som jag är livrädd för på svår nivå här då. Vilka är det? Det är landskap och historia. Det gillar du inte? Nej, det är jag verkligen inte. Sen inbillar jag mig att jag inte är ett dugg rädd för grammatik, men det är inte säkert. Grammatik är lite läskigt, men... Musik? Hur är du på det? Musik. Kan du sjunga? Ja, det kan jag. Det kan du? Ja, det kan. De flesta, men jag sjunger inte bra. Alltså. Du, bästa sändningstid står vi här tillsammans. Ja. Och du direkt och du vet att du har mig jämte. Och så säger du dig, jo, men jag kan sjunga. Där är kameran, vad ska vi sjunga? Ja, alltså, hemskt dålig text. Det kan vi inte nynna alltihop då. Ska vi köra Up Where We Belong? Nej, det ska vi verkligen. Jo, det tycker jag. Who knows where tomorrow brings... Nu är det du. Up where we belong. Ja, bra, jättebra. Du kan ju. Okej då, vi stillar oss lite till med grammatiken då. Vi provar årskurs 2 slöjd. Vi provar årskurs 2 slöjd. Frågan är värd 4 000 kronor. Använder man flisselin på syslöjden eller på träslöjden? Är du byggare, Bob? Nej. Helt borta på slöjd alltså. Kan du sy? Nej, det kan jag inte. Du kan inte ens trockla under pistolhot? Nej, det kan jag inte. Det kan jag inte. Flisselin, fast jag har hört flisselin alltså. Det har jag gjort. Flisselin. När du då hörde flisselin, stod du då vid hyvelbänken eller satt du med fingerborgen? Ja, alltså det kommer jag inte ihåg. Men jag funderar på om jag tänker på Maggan Dahlén som var min syslöjdslärare eller Morten Hallbäck. Alltså det... Vem känns mest flisselin för dig? Observera hemma att jag sa inte vaselin utan flisselin. Ingen har lämnat några starka avtryck i mitt liv alltså. Så med flisselin... Och du ska nästan behöva förklara hur jag ska ta mig ur detta. Flisselin... Ja, du har tre fusk. Ja, jag kan ju svara rakt av och kan då hon... Då är vi med i matchen. Då har jag kan Ainas, så är du hemma om du skulle svara fel. Ja. Så du har ju en 50-50. Du kan ju också kika och se vad Ainas har skrivit. Och så kan du säga det andra svaret och så är du 100-procentigt faktiskt. Ja. Så kan man också göra. Eller så kan du kopiera. Oj, Ainas. Peter, innan du bestämmer dig nu, jag måste säga att det finns ett alternativ kvar. Ja. Det är att du tar dina 2000. Ja, det här är inget alternativ. Jag tror... jag kommer att tro att Ainas kan det, men jag kommer inte att välja att... kolla eller kopiera någonting. Jag kommer säga syslöjd. Du säger syslöjd? Ja. Du säger syslöjd. Vad hette syslöjdsfröken? Margareta Dahlén. Margareta Dahlén. Ja. Och här kommer hon. Nej, jag bara skojar. Det var ett annat program. Vi ska göra så här att vi ska titta på vad Ainas har skrivit. Syslöjd.
Och nu är det så här. Är det nu att det var Bengt Hallberg eller vad han heter? Jag glömde. Som var rätt svar här. Så åker du ut. Ja. Direkt. Det är ju så. Det är otroligt tröttsamt. Alltså. Ainaz kan inte rädda dig nu i så fall. Nej. Men du har dessutom rätt svar, för rätt svar är Syslund. Tack, vännen. Vad gott. 4 000. Ja. Och inte använt någon hjälp alls. Nej. Men hjälp ska du få med de ytterligare ämnena. Jakob, Arvid, Moses, Saga sitter och väntar på att du ska välja dem. Ja. Vi provar, jag kör lite mer med tjejer här nu, så vi provar Saga. Saga? Ja. Kunde du det i syslöjd? Ja. Är du bra i syslöjd? Nej, jag gillar mig träda, för man hamrar och slår. Man får hamra och grejer. Man använder lite våld. Fan, det går jag med på. Använda lite våld? Ja, precis. Jag sitter på så här. Och på vårt äske sätter han typ på typ hårdrock, så det blir lite, lite annorlunda. Så ni lite hårdrocksdrag där. Vad gör du? Vad gör du för något i träslöjden då? Just nu gör jag en klocka. En klocka till hårdrock? Ja. En hårdrocksklocka? Ja, precis. Den ska du få av mig, tänkte jag. Det ska stå hårdrock. Ska jag få den sen? Nej. Nej. Jag tycker om dig också, Saga. Peter, nästa fråga är, hoppar vi upp ett steg kan man säga. För vi går upp till 10 000 kronor som nästa ämne då är värt. Du har all hjälp kvar och du har Saga på plats. Du får gärna konferera med Saga nu, absolut. Får det nu? Ja, absolut. Ja. Känner du att det är något som jag absolut inte ska ta? Det vet jag inte, men något jag gillar kanske kan vara musik och religion. Okej, okay. Musik och religion. Mm. Ja, det är bra. Ja, alltså, ja, jag vill nog hålla på en stund till, så jag vågar inte ta de där orangea och röda. Alltså. Så vi provar religion, årskurs 3. Religion för årskurs 3. Frågan är värd 10 000 kronor och lyder så här. Vad heter det jättelika askträdet som har en rot hos asarna och grenar över hela världen? Peter, du fick en liten sån här skön blick nu och börja trumma på katedern och bänken, börja dansa lite lätt. Ja. Det känns som du har koll. Jo, det känns som att jag har otroligt flyt. Alltså, varför då? Jo, för att hade du frågat mig för 14 dagar sedan så hade jag inte kunnat det. Men nu kan jag det. Vad gjorde du för 14 dagar sedan? Nej, men då kunde det var jag ramlade på detta fakta här om dagen. Ah. Ja, det tror jag i alla fall alltså. Det är lite jobbigt om det inte är rätt nu. Ja, det är det. Så vad heter då trädet? Asken heter Yggdrasil och det går sig. Och jag älskar din bohuslänska när du säger det. Kan du inte säga exakt? Jag hörde inte riktigt vad du sa en gång till. Du tänker på Yggdrasil. Ja. Åh, det är så fint. Bohuslänska är väldigt fin dialekt. Ja. Örebro och Bohuslän på en gång, det är lite, ja, så lite är speciellt. 10 000 kronor och du läste på rätt saker, för det är helt rätt. Du har 10 000. Bra! Bra, Saga! Ja. Så var det. Härligt. Nästa är 15 000. Du har 2 årskurs 1 kvar och en årskurs 2. Du har gått en lite skön väg här. Tatt mitten först, tatt bort mitten. Det blir bra. Jag tror att vi ska gå på musik här nu då, va, Saga. Det känns som det. Ett av dina hemma. Det är hur svårt som helst. Frågan för 15 000 kronor, årskurs 1 musik. Lyder så här. Vilket djur var det som sket? Jag ber om ursäkt. Vilket djur var det som sket på broa i Idas visa Lille katt? Du har barn? Ja. Hur gamla är de? Snart 6 och snart 14. Ja, 5 och 13 blir ju det. 5 och 13.
Du ska nog försöka hoppa över matte så långt som möjligt. 5:13. Ja. Har det varit Astrid Lindgren-läsning i till nattning hemma? Ja, det har det ju. Det har det varit? Ja, och det här är ju lite humor i detta också. Att, att bajsa på bron, det tycker ju barn om. Va? Så det kanske är det så att jag har kunnat den här frågan i 35 år. Va? Alltså det tror jag nog. Saga har låst in. Ja. Och du får för 15 000 svara vad det var. Det var lille ko. Lille söte ko. Det var hon som skick på bror. Ja, det blir bra. Ko. kan du inte bara sjunga det sista en gång till? Jag tyckte du gjorde en sån fruktansvärt snygg genomgång. Ja, det var ko. Nej, jag kan inte sjunga det en gång till. Nu har jag gjort det, så det blir bra. Detta är ju en barnvisa. Och då ska vi titta på vad Saga har skrivit. Ska vi se. Oj. Jag visste det nu när han sa att det skulle vara jädrar. Då kom den. Du är bara hårdrock hela tiden. Hade det varit liksom... Då hade du kunnat den direkt. Men inte vem som skett på broa. Saga. Peter, du förstår att om det är fel så kan inte Saga rädda dig. Men det är ju naturligtvis helt rätt. Bra Peter och 15 000 kronor. Bra. Så är det. Det ringer ut. Vi har ingen mer tid kvar. Och nästa fråga är ju lite jobbigt att vi inte hinner med. För det är ju den frågan som är den där viktiga. Men vi får ta den helt enkelt nästa lördag. Du kan, Peter, hoppas jag. Ja, det måste jag ju. Nej, du kan vara hemma. Så kan jag ta dina 15. Det. Det är lugnt. Ni kan barn i alla fall. Alla är bra, alla är med, alla är klara. Det ringer ut, vi måste sluta. Vi ses nästa vecka om ni vill, vågar och kan. Tack så hemskt mycket för ikväll.